Arbetsförhållandena i dryckesindustrin är bra på många håll, men tyvärr inte överallt. Därför jobbar vi efter en uppförandekod baserad på globalt erkända principer och riktlinjer för hållbart företagande. Den innefattar 13 områden, från rätten att ansluta sig fackligt, en lön som faktiskt går att leva på, anständig arbetstid till en säker arbetsmiljö fri från diskriminering. I vårt fasta sortiment har alla producenter antagit vår uppförandekod. Det är mer än 1200 producenter över hela världen. Vårt sortiment är omfattande och aktörerna i vår leverantörskedja är många. Men vi arbetar systematiskt för att identifiera, begränsa och hantera risker kopplade till mänskliga rättigheter och arbetsvillkor. Och genom samverkan och dialog på olika nivåer i leverantörskedjan gör vi allt vi kan för att de mänskliga rättigheterna ska respekteras. För oss är det viktigt att du alltid ska kunna handla rättvist och hållbart. Så låt oss arbeta lite annorlunda.